Du är tillbaka i kassan idag och enligt tavlan här så räddar du över 40 skott. Ja, det gjorde jag kanske. Ja. Mm. Det är ju alltid skönt man får mycket att göra. Det är lite lättare att hitta en rytm. Så att, det var ju rätt så mycket i första perioden men samtidigt fick jag komma in och jobba, göra ett par bra räddningar. Så att, mm, det var skönt. Men hur var det där i början? Bjöd du dem på straffen eller tappade du klubban? Eller vad, vad gjorde du? Alltså seriöst, jag vet inte riktigt vad fan jag gjorde själv riktigt. Jag kände att jag inte inte slå i stolpen. Då släppte jag klubban. Sen när jag kastade den mot honom mm. Tveksamt. Men det är väl även där samma sak som ute på isen, man har ansvar för sin e egen klubba? Ja, jag, jag kan inte säga så mycket om det. Jag frågade lite domaren men jag sa inte så mycket om det. Straffen då, vad sa om den? Han lurar mig lite, jag tror han skulle gå mellan benen. Men ja, det, det var en bra straff så det får man väl ge honom. Det är en skicklig spelare, född 01, så att, eh, han har en stor framtid kan vi misstänka. Det har han alldeles säkert och kul, de unga killarna för att göra mål på de äldre killarna. Ja precis, du är ju lite äldre nu. Men, uh, ja, hur uh, har det känts här de sista veckorna sedan Linköpingsmatchen då du uh, utgick under matchens gång? Mm, det var ju tråkigt såklart. Uh, det, det var tufft uh, personligt för mig. Liksom. Man har inte spelat på ett år liksom och, och kom in och sen inte ens få för, för första matchen. Det, det är klart att det var tufft. Uh, men jag har repat mig ganska så, så snabbt här och fått mycket hjälp och uh, senaste veckan har det känts rätt så bra. Det var bara in och igen liksom har fått mycket hjälp av Henning och kört detaljer med mig. Så att, mm, det, det var skönt att få en match nu på den här resan. Ja men det såg ju bra ut mot Linköping innan du blev skadad och det såg bra ut idag. Hur känner du att din egen form är? Ja, det är tidigt på säsongen så jag ska inte säga jättemycket om den men det har känts bra när jag har spelat och tränat hemma eh, i träningsveckorna. Det enda jag försöker tänka på är att liksom bygga sakta men säkert med ett stort tålamod. Det, det är det jag fokuserar på. Lagets insats här idag kontra den insatsen ni bjöd på i Vitryssland, det var ju inte till mycket till insats där borta. Nej, det var det väl inte. Det var väl en bättre inställning idag. Sen, sen tar vi ju rätt så mycket utvisningar och det, det blir tufft, det sliter på manskapet här. Men, men att komma ifrån med en seger här, det, det, det tycker jag är starkt av killarna och det bygger mycket moral för oss också. Så att, nej, det är en stor lov till killarna och, och jag hoppas alla tar åt sig här nu och vilar upp sig så, så vi ska se fram emot den 20. Ja precis, det blir ju drygt 12 dagar till premiär blir det här nu så att eh, ni har ju verkligen tid att läka kroppar och allting. Det är ju, är ju några skavanker här och var. Ja, de här tiderna, alltså nu med facit här hand 12 dagar till seriestart. Det, det är nog jättebra för oss som du säger. Vi har, vi har mycket skador här och, och killar som är på väg tillbaks och, och de, de ser vi fram emot att de ska komma tillbaka till line -upen. Så vi har 12 sköna dagar här nu. Vi ska gå ut tillsammans, vi ska vila lite och sen ska vi ladda på ordentligt så vi är den 20. En situation med dig och Alsenfeldt, vad, vad tänker du inför säsongen? Hur, hur pratar ni med varandra? Nej, det är, vi, vi pratar som innan. Det är, vi, vi vet hur, hur det här funkar och hur det är att vara målvakt. Vi försöker stötta varandra och, och prata mycket om, om hur det är att vara målvakt och, och, så här, och bygga upp en, en bra kemi tillsammans. För att, vi, vi, behöver det. vi behöver oss ta oss som ett team starka och, och då ska vi hjälpa laget, jag och Oskar.